Ja, jag heter Bert Karlsson, föddes i Tidan, skolkamrat med Bosse Ringholm. Jag har haft 250 låtar i Melodifestivalen, vunnit den 16 gånger, 3 gånger den internationella. Jag vill ha 300 låtar på Svensktoppen ungefär och topplistorna. Det som har betytt mest för min framgång är väl att jag har varit nyfiken. Jag tänkt. Jag har hittat, sett idéer, tänkt att det här kan jag kanske göra lite bättre. Man måste vara väldigt nyfiken och sen måste man våga. Det är viktigast. Jag gillar att göra omöjliga grejer. Och jag har gjort 3 omöjliga grejer i mitt liv. Det är skivbolaget, Sommarland och startat parti. Och det är unikt. Det är såna här roliga grejer. Eller till exempel när jag sprang ut med allt godis från Skipper när hon var hemma hos mig och skulle slänga allt. Ja, hur jag startade och gick och fungerade, det har ju varit kroken naturligtvis. Det har varit en variant av lyckade affärer, misslyckade affärer och lyckade igen. Det är ju viktigt att man tar upp om man har en bra idé. Jag vill bara säga ett exempel. Det är Birgersson, IT-gurun en gång i tiden, han hade en idé om gratis telefoni. Men han tjänade inte en enda krona, utan det gjorde en helt annan kille som skapade någonting som heter Skype. Han hittade en förpackning helt enkelt av idén som gjorde att det blev intressant. För mig så kan man väl säga att det var bingo som gjorde att jag fick kapitalet. Jag tjänade väldigt mycket pengar på automatbingo. Och det var en ren tillfällighet att jag kom in i det. Och då innan så hade jag redan bestämt mig att jag skulle satsa på skivbranschen, för alla skivbolag låg i Stockholm. Så när jag startade så fanns det ungefär 50 bolag i Stockholm. När jag slutade så var jag det sista svenskägda bolaget kvar. Jag gjorde en utmaning helt enkelt mot etablissemanget i Stockholm. Och visade att har man en bra idé så kan man starta precis överallt. Ullared är också en sån där bra idé. Fungerar. Säljer mer än vad hela Kappor och Hennes & Mauritz-kedjorna gör i Sverige själv. På en enda plats i Sverige. Man måste se möjligheterna hela tiden. Och det är kanske den viktigaste egenskapen, att man inte ser svårigheterna. Sen ska man vara ödmjuk inför svårigheter. Det vill jag påstå. Många vill inte höra negativa saker. Och jag har själv varit i den situationen också. Jag hade en idé som jag trodde på och som jag lyssnade inte alls på någon som sa nej, det där kommer inte fungera. Det sporrade mig ännu mer att jag skulle visa att de hade fel. Och det kan vara en bra egenskap i vissa lägen. Men man måste nog göra en analys ordentligt först. Så man får några chanser att genomföra i alla fall. Vad som är viktigast hos en medarbetare är att han vågar säga sin mening. Han ska inte hålla med chefen. Jag säger har förstört så många karriärer i artistbranschen. Exempelvis. Carola till exempel, bara att jag säger det, har gjort att hon inte har nått den position hon borde ha förtjänat. Men som sagt var, det är viktigaste egenskapen nästan, att man lyssnar och vågar lyssna på negativa saker. Jag har gjort mycket med Fredrik och Filip och det har ju varit galna grejer. Som har spelat tennis på Kungsgatan och bara stängt av den. Pang, upp med ett nät, linjer. Och sen börjar spela. Och ingen säger någonting. Alla tror vi är tillstånd. Ja, min största lärdom är väl att man ska inte lita på banker. Banker är väldigt trevliga när det går bra och de har nytta av en. När man behöver dem så sticker de all världens väg. Min utbildningsbakgrund är väl inte så stor. Jag gick, som sagt, var ihop med Bosse Ringholm på Lärarverket i Skövde. Tog motsvarande realen då och läste på ett år till med lite handelskunskaper. Sen har livet varit min stora skola och jag tror att den är den viktigaste faktiskt. De tips jag har till alla vill jag påstå, studenter och så vidare, åk ut i världen och titta. Ni kommer säkert att hitta någonting som ni kan ta med er hem och göra någonting utav. Det är bara så man får nya idéer. Jag själv har åkt väldigt mycket i världen och tittat på nöjesparker till exempel. Och där kanske jag är allra bäst på att hitta idén och sätta ihop dem till ett bra koncept. Åk ut i världen och titta och gör som japaner och kineser. Man behöver inte uppfinna allting från början.